Vi använder det varje dag, så använder vi oss av vår teknik i arbetet. Det har blivit satt sig i ryggraden. Borås stad ligger långt fram när det kommer till användandet av välfärdsteknik. Och för Filip som arbetar inom hemtjänsten med inköp har det underlättat en hel del. När vi kommer hem till brukarna så öppnar vi dörren oftast. Så då har vi en app i telefonen som vi via Bluetooth trycker på lås upp. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Jag slipper gå och öppna dörren därför att jag rör mig dåligt och sakta och så. Det tar tid innan jag kommer till dörren. Det är rätt så bra tycker jag. När vi ska stämpla in våra besök, alltså checka in kan man ju kalla det. Då håller man upp sin telefon mot en liten plastbit på väggen, en tagg kallar vi det. Och då har man startat besöket. Och då kan man lägga all sin energi åt just vårdtagarna. Vi kan börja med mjölken. Mjölken, ja. På måndagar så har vi inköp med våra vårdtagare. Istället för att jag springer till butiken och handlar deras varor så gör jag ju faktiskt med dem här hemma. Och det gör ju att vi får spendera mer tid tillsammans. Det är jättebra. Jag tycker att jag är mera med själv. Och jag ser vad jag beställer. Det blir ett självbestämmande för dem. De får ju välja exakt vad det är de vill ha. När de sitter med mig och tittar på datorn. Så där. Ja, men inte vitkål. Det var inte gott förra gången. Nej, okej. Då hoppar vi över det. Man lär känna dem lite mer och snackar lite mer med dem om andra saker än just det vi hjälper dem med, man säger. Förutom handlingen, hur skulle du säga att tekniken underlättar ditt arbete? Jag slipper ju hålla på och skriva ner klockslag och vad det har gjort. Det som underlättar är att man har allting i en enhet, om man säger. Hej, hej. Hej, hej. Tack, tack.